någon gång ställt dig frågan, varför har jag bröstvårtor? Nu kanske du inte har funderat jättemycket på just mina bröstvårtor. Det är nästan så jag hoppas att du inte har gjort det. Och nej, jag brukar inte ha den här typen av tröjor. Jag försöker bara visa att det är lite konstigt att män har vårtor på brösten när de inte är till för någonting. Anledningen är att de är där från början. För när vi är små foster så är alla tjejer, kan man säga. Sen i sjätte veckan ungefär så kickar in lite hormoner och lite kromosomer och sen blir hälften killa. Men då har de här kompisarna redan utvecklats. Och då kan man ju fråga sig, ja men när det nu avgjordes att jag skulle bli en man, varför söks inte de in i boppen igen liksom? De är inte till för någonting. Mm? Försök du säga det till evolutionen. Du kan väl städa upp det som inte behövs, va? Rensa, göra lite snyggt här på mansbröstet. Är de mycket i vägen eller? Nej. Kostar de skitmycket att hålla igång? Nej. Gör de att du trillar fram länges? Nej, såklart inte. Nej, men lönt att ta bort dem då. Orka liksom. Amen. Så det är den stämningen. Den får vara kvar. För att den kostar inte så mycket att hålla igång. Men vi har ju också blivit av med grejer. Känn här bak, till exempel. Inte jättelångt ner, utan här. Ja, det är ju svansbenet från när vi hade svans. Men den blev vi av med för att den kostade för mycket att hålla igång, helt enkelt. Visst, den var bra för att hålla balansen och för att hänga upp och ner i träd och äta bananer och så här. Men sen när vi inte hängde lika mycket i träden och svansen inte bjöd på lika mycket bananer, så var det mer att folk blev... Min svans, alltså, jag börjar ruttna på den. Jag vet. Gud, den gör liksom ingenting längre. Jag tror den lyssnar. Hörde den oss? Det är väldigt svårt att säga. Alltså. Kostade för mycket, gav inget, försvann. Vilket är lite synd, va? För det är skitfett att ha en svans. Så nu ska vi allihopa jobba för att den ska komma tillbaka. Och eftersom vi anpassar oss efter den miljö vi lever i, så ska vi nu svansanpassa vår hemmiljö. Det vill säga, släng alla fjärrkontroller och försök byta kanal med svansen. Nej, det kommer inte funka i början. Men kanske om 2 miljoner år eller något sånt, då är svansen tillbaka. Tills dess får du kolla på ettan bara. Det är många bra grejer. Aktuellt. Nej, de är 2 nu. Du får titta på rapport.